Hej och välkomna till Twice. Jag har gjort en ny tutorial-video på öppen kanal. Och jag ska bara visa helt lätt hur man lägger det till en thumbnail på en video. Och vad thumbnail är då är den här lilla bilden här. Den här bilden jag har gjort själv. Så också ni också kan göra, jag själv använder jag Paint.net. För det är en väldigt enkel softvara och det är väldigt nice helt enkelt tycker jag. Så det första ni behöver göra är att gå in på videohanteraren, trycka på kanal. Sen när det är inne så ska det stå verifierat part är verifierat står för mig. Visst kanske står verifierat vara, jag vet inte, men jag tror för mig står det i alla fall part verifierat. Partner verifierat, det var krångligt att säga, men vi kan gå in här på videohanteraren igen. Ska visa hur man faktiskt lägger till en thumbnail. Och det är inte enkelt, tryck på redigera. Bam. Så kommer in här och jag tror det ser likadant ut för alla. Här skriver du ditt namn för din video och sånt. Men det här som är det viktiga händer om du vill lägga till är en thumbnail eller miniatyr som heter på svenska. Så nu är vi inne här då. Och om du vill välja en egen miniatyr säger vi då istället för thumbnail. Så jag bara så här, tryck på den. Så trycker ni på den filen ni vill gå in till. Bam, trycker vi på den säger vi. Då säger vi att jag vill ha någon av de här bilderna. Tryck bara på den så. Open. Och då kommer det komma en liten röd ruta här. Så kommer vara röd runt. Och då kommer det komma upp så här för er. Då måste du trycka på spara ändringar efter att du har valt din miniatyr. Eller då thumbnail. Så, och det är så att det helt enkelt är att lägga till en thumbnail. Och tack för att ni kollade, sorry för att jag laddade på väldigt länge. Och, eller en vecka, inte så länge, men det är ganska enkelt för att vara mig. Så hoppas ni tyckte om videon, glöm inte att lämna en fet like om det hjälpte dig. Och glöm inte att subscriba. Så ses i nästa video, hejdå.